Tjena! Jag brukar läsa information på Twitter för att kunna följa vad som händer idag när man pratar om olika händelser, diskussioner, debatter, utveckling och så vidare. Och bland personer som jag följer finns också poliser som twittrar både när de är i tjänsten och utanför tjänsten, alltså på sin privattid. Här kan du se 6 stycken poliser som jag brukar läsa. Tyvärr följer jag inte alla och det beror mest på att jag har begränsat antal följare på mitt konto. Men alla poliser som visas här dyker ändå upp i mitt flöde. Så att jag brukar ändå ta del av deras information. Under längre tid har jag funderat på, eftersom jag jobbar då med demokratifrågor, vad innebär det att poliser alltså i Sverige att de twittrar? Vad innebär det att de skriver om olika saker ting om sina erfarenheter, upplevelser, sina vanor, sina arbeten och så vidare. Och jag tänker för att det är i grunden någonting bra och positivt att det finns poliser som twittrar. För det är ett sätt för poliserna då att berätta saker om ting som når ut till oss som invånare i landet som ändå ska rösta och påverka beslut. Att vi får liksom bättre förståelse, vi får mer information som vi kan förhålla oss till och analysera. Och att poliser på det sättet blir en del av det demokratiska samtalet, alltså samtalsprocessen som ändå ska leda till någon form av beslut i samband med val till riksdagen alltså. Och jag tycker också att det är intressant att poliserna som i alla fall visas på den här bilden, de beskriver olika saker ting beroende på vad de har för vanor och specialisering och vad de fokuserar på, vilket i sin tur liksom breddar och fördjupar liksom samtalet i stort. I mitt arbete med demokratifrågor så förespråkar jag då det som kallas för liquid democracy, på svenska då blir det flytande demokrati. Och det kan man beskriva som en blandning, alltså en mix mellan representativ demokrati, alltså som val till riksdagen, och direkt demokrati, alltså folkomröstningar som ofta brukar vara just på lokal nivå. Och en av tankarna med flitig demokrati är att man som väljare då, som individ, som medborgare, inte behöver ha bara en röst som man ska lägga då på ett politiskt parti, på en åsiktspaket som är det politiska partiet erbjuder, utan att du som väljare, du kan ha flera röster som du kan fördela till olika delegater i olika policyområden, olika frågor som till exempel rörande kan vara välfärd, det kan vara transporter, miljö, ekonomi, det kan vara trafikfrågor, vad som helst. Så du, istället alltså för att du har bara en röst som du kan ge till en politiker eller politisk parti, så kan du ha 10 röster som du ger till olika delegater beroende på hur du vill rösta när det kommer till olika frågor som miljö, energi, välfärd, skatter och så vidare. Och då tänker jag så här då, om jag går tillbaka till bilden med poliserna. Att det som jag tänker mig är att poliserna, och det är förstås om de själva vill, vad de skulle kunna göra då, alltså verkligen de som vill och kan, är att man skapar någon form av, låt ska säga, community eller sammanslutning där man då diskuterar just de här frågorna, alltså polisens organisering, brottslighet, säkerhet, trygghet. Och sen kan man göra 2 saker. Antingen att man skapar då förslag som vi som är alltså röstberättigade medborgare kan rösta på. Att det visar, vi kan alltså rösta på förslag, det blir som en folkomröstning. Eller att man blir då delegat, eller man utser delegater inom communityn. Så då kan det vara så att om du har ändå en community med, låt oss säga, poliser som deltar i debatten, då kan de komma överens då
att en av de poliserna ska vara en delegat som kan ställa upp i val som man kan rösta på. Och då får man ju se till förstås att man i samband om man blir vald så måste man förstås lämna sitt jobb och så vidare, i alla fall tillfälligt. För det innebär då att jag som medborgare kan ge min röst till en delegat i frågor som handlar just om till exempel trygghet, brottslighet, säkerhet, istället nu för att känna mig tvungen och begränsad att rösta på ett politiskt parti. Och på det sättet så handlar det om att de som är alltså poliser kan bidra med sina kunskaper och erfarenheter till vad som faktiskt kan bli bättre beslut. Eftersom hanteringen av olika problem och utmaningar i samhället kräver också att man samlar in så mycket information och kunskap som det bara finns. Och då är det egentligen bara bra att involvera personer som har praktisk erfarenhet från polisarbetet. Och personligen anser jag att ett problem med hur politiska partier idag överlagas i riksdagen beter sig är att man tenderar att vara fast i en viss ideologisk tolkningssätt och vad säger man, ramverk. Och där man försöker ignorera olika typer av lösningar som ändå behövs, för att det är inte så att aspekter som säkerhet och brottslighet kräver bara det ena eller det andra, utan det handlar ofta om att försöka förena olika typer av lösningar. Det är både sociala, alltså förebyggande insatser behövs. Det behövs till exempel communitybildning i socialt utsatta områden. Men det behövs också att polisen får bättre resurser och bättre organisering. Och på det sättet kan faktiskt flytande demokrati bidra till bättre hantering av de här frågorna som vi pratar nu, eller problemen som vi pratar nu om, brottslighet och säkerhet i landet. Och inte minst handlar det om relationer och förtroende. Och erfarenheter från olika delar av världen visar ju att tilliten då mellan invånare och poliser är bra där polisen är mer, låt oss säga, lokalt förankrad. Och där människor är mer engagerade i olika föreningar, mer engagerade i samtalsprocesser då med sina poliser. Och upplever då att polisen då finns för dem och att det liksom är personer man kan lita på när det uppstår någon typ av problem. För grund i botten så vill de flesta människor ändå ha mer eller mindre samma saker. Vi vill ju ha säkerhet, vi vill ha jobb, vi vill ha liksom ett bra, vad ska jag säga, ett bra liv när vi pratar om ekonomin och familj och vänner. Och därför anser jag att framtiden, om vi nu pratar om demokratin, bör handla om att även då poliser är mer delaktiga då i samhällsdebatten. Det är flera då poliser som ni kan se på bilder som ändå skriver mycket i media, är liksom mer engagerade. Men jag tänker ändå att man ska även försöka skapa bättre lösningar och förslag på olika åtgärder just genom att skapa liksom communities och utse delegater som vi som medborgare kan också rösta på. Vi kan alltså ge våra röster till personer vi litar på som inte då behöver vara medlemmar i ett politiskt parti, så att man inte upplever då att man måste rösta nu på ett visst politiskt parti eller alltså en åsiktspaket. Så det var några saker jag ville berätta om angående poliser då som twittrar, eller bättre sagt som deltar i demokratiska debatten och samtalsprocesserna. Och för mer information om mitt arbete med demokratifrågor kan du läsa då under videon. Så kommentera gärna, ge gärna feedback och tack för att du har lyssnat.